Hej på er och god morgon, jag har alltså precis vaknat så jag är helt väck. Det är tisdag den 18 juni och klockan är 20:08. Nej, nu börjar det regna igen. Alltså det spöregnade så sjukt mycket för en stund sedan. Och det är så himla stökigt i mitt rum för att exempelvis här har jag massa grejer från osponsrad håll. Liksom, och där har jag från en annan håll. Jag är jättenervös för att idag så ska jag göra fransförlängning för första gången. Jag har aldrig gjort det. Medan alla andra har hållit på med det i 1000 år. Men jag har aldrig gjort det. Och idag så ska jag göra det. Jag är så rädd. Jag har tid klockan 2. Men innan dess så ska jag till stallet och rida. Hur sjutton ska jag ta mig dit i det här vädret, undrar jag. Men först så måste jag hämta något att dricka, känner jag. Ja, alltså hörni, jag har börjat dricka kaffe. Vuxenpoäng, eller nej, inte egentligen med tanke på att det är iskaffe med O'boy i, men nära nog. Det här, det är svingott alltså. Klockan är nu närmare 9 och jag är på väg till stallet då. Ida är redan där, sen ett tag tillbaka, jag vet inte, hon skulle fixa lite innan så. Jag har liksom haft som en paus från ridningen i typ ett halvår. Och sen nu på Instagram så la jag upp häromdagen, typ förra veckan så här, när jag hoppade och lite sådär. Och ja, en bild på min boppan då och skrev det. Att det var första gången jag red på ett halvår liksom. Och då fick jag liksom många frågor om så här, varför. Varför jag inte har ridit och sådär. Alltså den enda anledningen till det är egentligen att jag tappar inspirationen. Men nu är jag igång igen och jag har så mycket inspiration. Jag tycker det är så kul att få komma ut och rida och folk undrar vad som hänt med Boppan. Hon står nu på ett stall en kvart ifrån mig. Det har jag sagt i någon vlogg någon gång faktiskt, och när jag varit där, men kanske inte minns det. Vi hade ju henne som typ foderhäst innan under många år. Men sen så köpte Ida henne och vi har flyttat henne till ett stall då som är på en kvart gångavstånd från oss då. Så att det är jättekul att det är så nära då. Så Boppan står där och hon är fortfarande väldigt pigg liksom i kroppen och så. Hon är ju ena liksom 22 år nu och det är ju en del liksom. Nej, nu börjar det regna. Skit. Åh, jag kommer bli blöt. Jag får skynda mig. Nej men hjälp. Ripp, ripp. Ja, så gick det. Så det som händer idag, det är i alla fall att vi ska till ett ridhus som är typ 5 minuter från stallet. Det är så käckt. Men vi ska till ridhuset och hoppa helt enkelt. Det ska bli skitkul. Vi köper ju alla tretonstövlar som folk säljer. Typ, ja. Typ. Vi har köpt ett par nu på Hästnet. Ett par bruna. Vi har ett par svarta sedan tidigare. Men de kostar bara 500. Så värd. Och de är så snygga. Mm. Alltså alla andra vill bli av med dem. Mm. Men vi vill ha dem. Men vi har ju typ letat flera år efter här. Och nu säljer alla sig. Ja, det är helt sjukt. Det var jättenära att vi köpte ett par till svarta. Bara för att ha i reserv. men det var någon som han köpte dem innan oss. Men alltså still. Det var dagen innan de köpte. Ja. Så hade inte de köpt så hade vi gjort. Det hade vi gjort. Hallå Popson. Ja, ja. 22 bast. Bättre än någonsin. Alltså det är den bästa scenen i hela filmen alltså. Hej Popson. Bättre än någonsin. Ja, det är så bra. Alltså ser ni inte hur snygga de här är? Och de är så lätta också. Det är som en sån här för 17. Jag måste fixa en ny hjälm nu när jag börjat rida igen. För den här. Det här är först och främst inte ens min. Det var du som köpte den, men den passade inte dig. Så då tog jag den. Och då tog jag din gamla. Men den är inte snygg. Den du har nu? Ja. Den funkar. Den funkar, men man vill inte ha en sån här. Man vill ju inte det, va? Man vill inte. Nej, Boppson, akta kameran. Nej, Boppson. Hon kommer råka mocka ner den. Det började spöregna. Ida, hur ska vi ta oss härifrån? På riktigt. Nu lyckades vi ta oss iväg. Det gäller liksom att man skyndar sig dit. För det är så himla oklart med det här vädret. Men vi satte på så ett provisoriskt täcke här lite. Ja, här i Chaparral här känner jag. Men det är för att skydda oss någorlunda mot regnet. Hon är rädd för en pall som är här. Ja, den. Man sitter upp med. Ska vi ta av täcket eller? Ja. Så, borta. Mm. Och sen kan man ju köra typ
kombination med två stycken. Mm. För att sen kunna köra lite högre. Jag vet inte vad jag ska säga, detta är andra gången jag ramlar på boppan. Alltså fattar ni det eller? Hur länge har vi haft det? Sen 12 typ. Mm. Och jag ramlade, detta var andra gången jag ramlade av. Så det första gången jag ramlade på henne, då var det liksom så här, efter ett hinder. Att hon tvärnita. Och hon skulle typ klia sig på benet eller något. Världens töntigaste anledning. Nu var det andra gången. Det vill bara upp igen och kör igen. Kötta på. Bra. Awesome. Alltså det jag tänkte på nu, det var att jag höll om lite mer då. Mm. Så att verkligen få fram henne liksom. Mm. Så att hon inte har någon möjlighet att stanna igen liksom. Mm. Dullan, vad läskigt. Oh. Och det är läskigt. Hej Ella. Hej. Nu är jag på väg hem och Ida stannar i stallet ett litet tag till för att de skulle raka minihästarna. Men jag drar hem för jag måste duscha och äta. Och sen ska jag iväg och göra fransarna då 2:00. Och vad kan klockan vara nu? Ja, den är 20:20 då. Det här med fransar. Jag har varit så emot fransar tidigare. Jag tror att det är typ så här att när alla andra gör någonting, då vill jag inte göra det typ. Så jag kommer alltid så här långt efter med grejer typ. Klädtrender och sånt, så jag är alltid efter. För att när alla har det så vill jag inte ha det typ. Så jag kommer jättelångt efter liksom. Men nu känner jag att jag måste ju testa det någon gång. Men jag tror att nu på sommaren att fransar kan göra väldigt mycket. Jag tänker så här när man går osminkad och sådär. För att grejen att när jag använder mascara, då använder jag ju rätt mycket mascara just för att jag vill ha volymen. Men när det är så varmt ute så rinner det och kladdar och blir bara ofräscht. Så att då känner jag att då vill jag inte ha mascara alls. Men jag vill ändå att mina fransar ska vara fina. För mig så är det så att jag tycker att fransarna är väldigt viktigt på mitt ansikte typ. Eller man ska säga. Jag är utelåst alltså. Är hallå, vart är du? Jag är utelåst. Jaha. Jag har ingen nyckel med henne. Nej. Klockan är närmare 2 och nu ska jag iväg då med mamma för att jag ska fixa fransarna. I'm so excited. Åh vad varmt. Åh vad varmt. Alltså det här är inte ens kul. Nu ska jag då in och göra fransarna och jag tänker att vi hörs efteråt för att jag kommer inte kunna filma någonting under med tanke på att jag ligger och blundar liksom. Jag kan inte se kameran. Men det ska bli superspännande. Fingers crossed att det här blir bra nu, annars rip. Sådär hörni, nu är jag klar och jag har precis varit och hämtat ut 2 paket. Jag har beställt från JFR och så köpte jag mig en läsk. Alltså jag är så törstig, alltså det är helt sjukt. Så det var ju avsvart ganska bra. Men jag väntar nu på att min mamma ska komma med bilen då. To pick me up. Här ser ni lite hur det blev. Och alltså jag är svinnöjd. Jättenöjd. Jag får inte röra dem nu. Jag vill gärna röra dem men jag kan inte. Nu ska vi se här vad mamsen tycker om mina fransar. Du har hämtat ut dina paket. Ja, jag gjorde det själv. Fattar du det eller? Vågade du? Så hade mest på skämt. Jaha, jag trodde du var seriös. Ja, nej. Jag tänkte det går aldrig hem.
Ja, vad tycker du? Är det där? Nej, men det är väl sött. Mm. Här har vi dem. Och jag är faktiskt jättenöjd, men jag är så trött för att jag har både liksom ridit idag och sen så var jag iväg på det här. Så att jag måste göra ingenting. Men innan jag gör ingenting så ska jag ta och visa er de paketen jag hämtade ut, tänkte jag. Det var två paket från, oj, från JFR som jag har beställt. Jag gjorde en beställning och sen så insåg jag att nej, jag vill ha den här saken också. Okej, kolla på det här. Alltså jag orkar inte. Och så är det liksom knut i midjan. Alltså den är så himla fin. Wow, så somrig. Jag beställde smycken, ett halsband och ett armband i liksom samma vibe. Guldigt som har en kedja då och en sån här lock. Vad heter det? Lås. Ett armband i samma stuk. Och så knäpper man det så. Alltså så snyggt. Oj, jättesnyggt. Okej, okay, så att tvätta mitt hår utan att få mina fransar blöta var ju inte det lättaste. Jag fick ta Ida till hjälp och allt blev blött förutom fransarna. Så att jag anser ändå att uppdraget är någorlunda lyckat. Vad är det? Pianospel. Nej, vi ska inte. Ida har klippt kila. Säl. Ni behöver inte se. Jo, hon är inte färdigklippt. Nej. Men ni vill inte se. Jo, nej. Nej. Nej men alltså jag gick ju ut för att hämta min vattenflaska. Inte kom jag in med den. OLV smörpopcorn. Kan det bli bättre? Jag tror inte det. Och sen flytande margarin. Tack Amy och Ella för tipset. Används flitigt. Ja, Ida, vi ska ta och ge Black Summer en chans. Det är en Netflix-serie. Vad står det? Horror, post-apocalypse, zombie. Ja, vi får se. Jag älskar att liksom den enda gången jag ser fräsch ut i den här vloggen är när jag ska säga hej då. I alla fall, vi såg då ett avsnitt av, jag tror den heter Black Summer. Och so far so good, alltså jag tror faktiskt att det kommer vara väldigt bra. Det handlar om zombies och det jag gillar är att zombiesarna är så mycket mer aggressiva än i The Walking Dead. De liksom verkligen letar upp liksom offer eller människor liksom. Medan zombiesarna i The Walking Dead bara typ lalla runt, de bara går runt och är virriga borta typ så här. Men jag hade tänkt att gå och lägga mig nu i alla fall. Jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att hänga med idag. Ta i så fall och gilla videon om ni tyckte om den. Och glöm inte att prenumerera och klicka i klockan. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!